Hallå! Håll med om en sak. För att starta bilen behövs det en nyckel, okej? Okay? Så det. För att starta bilen behövs det en nyckel, i normala fall. Motorn går igång. I bästa fall, yes. Växelspaken. Växlar i trean eller tvåan, ettan. Backen först. Men först. På med ett säkerhetsbälte. Då är du trygg. Om det händer någonting, om det blir farliga situationer, så har du bälte på dig. Ah, och du är trygg. Tänk på det jag sagt om sanningens bälte. Om Guds vapenrustning. Ta på dig bälte. Starta motorn. Bälte på. Växeln i backen. Och då kör vi. Och du kollar att det inte går någon bilar. Du är trygg och kan backa ut på vägen. Yes. Om du blundar här så kan det gå mycket galet. Okej, okay. Ettan. Nu kör vi ettan. Tvåan. Yes. Helt som normalt. Och i bästa fall så är också vägen ganska torr och snöfri. Man vet aldrig. Det kom snö igår. Nej, men det är bra. Och i bästa fall så ja, är vägen bra. Den är väl kött. Asfalterad kanske. Och nu vänder jag in på en väg här som är under all kritik. Den här vägen jag nu kör på har massa hål och gropar i asfalten. Alltså jag får ju köra slalom här för att undvika de här stora groparna. Alltså, här är massa hål, massa gropar. Någon har inte kört sig. Någon har slarvat. Någon som hade ansvar för den här vägen som skulle bygga och fixa och reparera. De har svikit, de har slarvat. Nå, ibland är ju vägen så här i livet också. Vi har jobb, vi kanske inte vet vilken väg vi ska ta. Vi kör här, vi får här. Men oberoende, en ratt behövs ju för att kunna styra. Och det står i Bibeln så här om Guds ord. Att ditt ord, Herre. Ops, nej, ser du? Som jag sa, den skuppar här nu. Ditt ord, Herre, är mina fötters lykta. Och ett ljus på min stig. Ditt ord, Herre, är mina fötters lykta. Och ett ljus på min stig. Så föreställ dig nu att du åker bil och du har ögonen fast. Du kör dike, helt klart. Förr eller senare så kör du dike. Så ratt behövs för att kunna parera, kunna köra runt de här hålen. Det är klart. Och öppna ögon är alltid bra att ha. Och Guds ord är mina fötters lykta och ljus på min stig. Utan Guds ord så jag far helt säkert vilse. Utan Guds ord så kör jag vilse. Jag hittar inte vägen. Jag famnar omkring i mörkret. Och jag kommer inte rätt dit jag ska. Till himlen. Så var inte rädd för de här groparna. Du har ratt, du kan parera. Men håll dina ögon öppna så att du ser. Och håll fast vid Guds ord. För Guds ord är dina fötters lykta och ljus på min stig. Nu kommer jag här till korsning. Och det är höger, vänster, yes. Och så blinkas. Det är bra att ha blinkas så vet ju folk bakom vart du ska vända. Det finns signalhorn, det finns den här hjälpmedel på färden. Där är blinkas en bra grej. Signalhornet, tut. Och andra sak, var ute i god tid. Och inte som jag, kommer just fem före butiken stänger. Men det är ju mors dag, så jag måste ju få handla något smått. Smått och gott. Så, när jag är framme lite ska, stänger jag motorn. Och lägger det kanske broms, alltså handbromsen. För om du står stilla, så det är inte tanken att du ska liksom rutscha bakåt. Och du ska liksom under den här timeouten eller under tiden att du funderar och ber och så här
att du ska som backa bakåt och rutscha bakåt och liksom, så sätt fast handbromsen. Sätt i handbromsen. Ja, så sätt i handbromsen om du vill hållas kvar. Sen du far iväg igen så minns att ta upp handbromsen. Lägg in nycklarna, ligger växeln, säkerhetsbälte och så kör du. Och om ni går upp iväg så okej, du har lärt dig att styra. Och det bästa av allt om Jesus får vara din kapten. Han är den som kör din bil. Du är bredvid här och du får njuta av hans liksom pareringar. Men det var ju som med lärjungarna. De fick ju vandra med Jesus 3 år. Och sen fick de börja praktisera själv. Sen skulle de gå ut i hela världen. De skulle be för sjuka. De skulle driva ut demoner. Och så vidare. De skulle predika Guds evangelium. De skulle predika. Och på samma sätt nu är du och jag som tror på Jesus. Vi har fått en helig ande. Om vi tar emot en helig ande, vi har en helig ande. Och Bibeln säger att vet ni inte att ni är Guds tempel, att Guds ande bor i er. Det står i 1 Korintherbrevet kapitel 3, vers 16. Vet ni inte att ni är Guds tempel och den helige ande bor i er? Så vi har Guds kraft. Det står i Efesierbrevet 1:19-20 att samma Guds kraft som verkar i oss, samma Guds kraft så, inte Guds kraft, Guds kraft väckte upp Jesus från de döda. Samma Guds kraft verkar i oss som tror. Så det är stora grejer på gång. Nu är det alltså vår uppgift att sätta oss i bilen, starta bilen, köra. Och vara skickliga att parera. Och inte vara rädd för det här som finns omkring oss. Utan kör frimodigt framåt. Och använd Guds ord. Andens svärd i Guds ord. Som sagt, sitt på passagerarsidan tills du är utrustad med kraft. Sen har Gud sagt, du ska ta plats vid ratten och du ska köra själv. I Guds kraft, gå framåt i Guds kraft. Jag är med dig. Jag är med dig. Jag har alla makt till på jorden. Gå för den skull ut och gör alla få till lärjungar. Lär allt jag har sagt. Den helige andes hjälparen ska påminna er allt. Och lära om allt, lära er allt som jag har sagt er. Så var inte rädd för att sätta dig vid ratten. Du är inte ensam. Jesus är med. Den helige ande bor i dig som tror. Och du får frimodigt gasa på. Men kör inte till underhastighet. Men kör inte till överhastighet. Kör i Guds takt. Som Gud vill. Håll hastigheten. I Jesu namn. Och var frimodig. Yes.